Äntligen är vi uppe på land. I förra avsnittet tog vi vår Tazwell 49, Lyra, till Öckerö för att kunna göra den vanliga vinterservicen som behövs efter att ha renoverat henne invändigt hela vintern och våren. Sakta men säkert närmar vi oss avsegling mot Medelhavet där vi planerar att spendera den kommande vintern. Häng med när vi gör det sista rycket på vår otroligt omfattande renovering. Nej, är det sant? Oj. Vad innebär det då, eller? Och då hade vi kunnat tappa propellen. Oj. Då kör vi igen då, hörni. Vi är på land på Öckerö för er som har missat det. Vi har en hel del att göra. Det vi framförallt kommer satsa på här på land är att få ordning på vår propelleraxel som vi upptäckte var skev. Vi kunde se det med nästan blotta ögat där i förra avsnittet. Så det är propeller och propelleraxeln. Och sen är det självklart lite bottenmålning och polering. Och sen så dyker det alltid upp tusen andra saker. Men det är det som det är fokus på i det här avsnittet. Och förhoppningsvis får vi till en sjösättning. Vi kör på det. Botten såg ju jättefin ut när vi plockade upp henne. Men något som inte såg lika fint ut var fändrarna. Så där har vi ett litet jobb att fixa. Hitta borstarna tror jag. Och var inte Leo. Jag kanske har hittat något du vill ha. Var det inte den här du letar efter? Fiskeutrustningen. Jaha, det här är en annan. Jaha, okej. Jag trodde jag hade hittat något jättespännande. Wouldn't lie to you, doesn't matter what I do. She's got a hold on me. She knows how to drive a truck, and she lets me pick her up when we're going dancing. My heart stops beating when my headlights shining on her. She's my country girl. I couldn't tell you what she's doing with me. She's so damn out of my league. She's a little bit crazy on the weekends, dancing in her red dress, and I love the way she looks in my eyes. And I'm feeling like midnight's getting closer, and I just wanna hold her in my arms till the sun comes up. She's a little bit country. Yeah, she's my country girl. She's a little bit she can let her hair down, but got her feet on the ground. I can't get Jag har ju redan bränt mig ett antal gånger på de här brännässlorna. Så att det ska jag försöka undvika. Både i händerna och benen. Jag har fått se en törn här. Usch! Och medan jag kämpade på utvändigt tog Leo tag i ett nödvändigt men aldrig efterlängtat jobb. Service av toaletterna. Efter mycket fixande och trixande lyckades vi också få in vår 3D-skrivare. Vi hoppas och tror att vi kommer ha användning av den under kommande projekt.
Nu väljer jag. Det här är ju ett rivmärke också. Då är vi på plats igen. Vi fick ju av propelleraxeln igår, så det var superskönt. Vi har precis på morgonen nu lämnat in den för att se om den kan riktas. Men medan vi väntar på besked om det så fortsätter vi här på land med vår polering och storstäd av lyra innan det är dags att sjösätta igen. Det blir ju så här små rostfläckar om det blir inte lite också. Jag såg också de igår när jag tvättade. Då har vi faktiskt polerat, tvättat och vaxat hela båten. Superskönt. Så idag är det dags att sätta igång med bottenmålningen. Det var väldigt kul att se att det var så lite beväxt när vi plockade upp henne. Samtidigt ska Leo börja rensa ur uppe i båten allt vårt skräp. Så att vi kan snart flytta ombord när vi äntligen kan sjösätta igen. Så att det känns också jäkligt bra att få ordning lite grann där uppe. Vi har också lämnat in propelleraxeln och vi väntar fortfarande på att få tillbaka den så att den kan monteras innan vi är redo för sjösättning. I heard you say you found the story all tucked away in the back of the room, been lost for years. Vi såg också till att äntligen officiellt ge Lyra hennes namn. Ni är några som har undrat hur vi kom på namnet Lyra. Och det kommer från en bokserie om en envis och modig flicka vid namn Lyra Silvertunga som ger sig ut på ett enormt äventyr genom flera olika världar. Det finns också filmer och serier efter böckerna. Så har ni inte redan läst böckerna eller sett serien eller filmen Guldkompassen rekommenderar vi det starkt. Jag skriver mer om det i texten nedan. It takes more than will among the things I like to
Ja, jag tycker nästan mitten, tror jag. Sist men inte minst fick vi hjälp av Anton att sätta tillbaka vår propelleraxel dagen innan sjösättningen. Då är klockan strax efter 6. Eller hon har nog till och med hunnit bli 7 nu. Men vi har ungefär en timme kvar tills det är dags att sjösätta. Det ska bli väldigt spännande och skönt att komma i vattnet igen. Och det betyder ju att våra nästan 3 veckor på land har kommit till sitt slut. Propellen och propelleraxel är på plats. Så att det ska bli väldigt spännande att se att det lirar så att säga. Men det ska det väl göra. Nästa avsnitt vill ni inte missa. Då startar vi en helt ny säsong med betydligt mer segling. Vi ses då! Skepp ohoj!